Varmt välkommen in i värmen i radioschacket. Här smuttar jag på en god kopp kaffe och bidar ut snöstormen. Ja, det blåser och snöar rejält i Onsala idag. Det är gul vädervarning så jag sitter här och helt enkelt väntar på att snön ska lätta. Så jag tog mig ledigt här och tänkte jag ska göra en film. Och den här filmen kommer att handla om en dålig nyhet och en god nyhet. Den dåliga nyheten är att den här fina klockan som är bakom här, Hemklock, som har tjänstgjort i många tusentals radioamatörers schack som ett bra hjälpmedel, kommer att sluta att fungera i juni i år. Ja, det är ju så här att allting kräver ju servrar och allting kostar pengar och det gäller ju att ha alla de här resurserna. Och när vi radioamatörer gör någonting frivilligt så förr eller senare så blir det svårt när saker och ting är helt utan kostnader så att säga, att få in pengar helt enkelt för att driva någonting, och då måste man ju ta betalt för det. Det verkar som att man väljer att lägga ner istället. Jag känner inte till riktigt alla förutsättningar här och anledningen, men jag har förstått att det handlar om servermöjligheter. Med hemklockan här som jag har åtnjutit av här i ett par år, både via Linux, installerat på min Raspberry Pi, och här också nu på Macen med ett fint nytt program som kom för någon månad sedan. Och jag har verkligen haft användning av VOA-kappen och spottarna, och man kan se vilka DX-expeditioner som är på gång. Ja, allting här trevligt som en hemklock kan erbjuda. Men den goda nyheten är ju att det absolut finns alternativ. Och jag tänker då på att det kanske behövs lite mer proffsigare alternativ. Ja, någonting som handlar om att det faktiskt behöver kosta lite grann pengar för att det helt enkelt ska fungera på längden. Och ja, så är det ju faktiskt. För om man ska få servrar och allting att fungera så kommer det ju kosta en slant. Så jag tittar på lite mer, kan man kalla det för professionellt alternativ. Det här alternativet fungerar väldigt, väldigt väl och spritt över faktiskt hela världen. Och det är ett företag som heter Geocron som gör både fysiska och digitala klockor för oss radioamatörer och för människor i olika professionella sammanhang som håller på med väder och myndighetsutövning och så vidare och så vidare. Så jag har skaffat mig en Geocron Atlas 2, och den här versionen är Atlas 2B, och den här då visar i 4K. Så det är ju en fantastisk möjlighet, och jag vet ju att man på Tekniska museet i Stockholm på våran besöksstation där som Sveriges sändaraamatörer har tillsammans med Stockholms radioamatörer med mera kanske har en sån här på väggen nu. Och vi ska gå igenom, vi ska öppna upp den här och se vad som finns i. Vi ska titta på hur man ställer in den, vad den kan erbjuda oss radioamatörer, men också för dig som kanske är intresserad utav flyg, utav väder och så vidare. Ja, den kan verkligen erbjuda många saker. Vissa saker ingår gratis och vissa saker får man betala för. Som sagt, för att tryggalägga helt enkelt den säkerhet som krävs för att man hela tiden ska få sin produkt att fungera. Ja, det handlar den här filmen om, och du är förstås varmt välkommen. Så nu kör vi igång. November 4 Echo X-ray. Hi, we're Rich. Real nice to hear you. You're 5x7 here at the parkover. Geocron är ett litet företag med 4 anställda, men som säljer sina produkter över hela världen. Både till radioamatörer och privatpersoner, men också och kanske framförallt till olika myndighetsinstitutioner och företag. Och de gör fantastiskt fina produkter. Jag är inte sponsrad av dem på något vis. Det hade varit trevligt förstås, men så är inte fallet. Och de har ju några produkter. De har släppt ut en Geocron, om man kan kalla den för nummer 1, som tjänstgjorde väl i några år, men produkten då har ju utvecklats och den klarar inte av den här hemradio-applikationen som man kan då välja till. Det är då viktigt att tänka på. Geocron 2, det finns en 2, man kan kalla den för 2A, och nu också då en 2B. Och skillnaden mellan de här två, det är att 2B är något snabbare, har en något kraftigare processor kan man väl kalla det för. Går lite grann fortare när den byter kartbilder och klarar att hantera lite grann mer. Men den klarar av samma saker, och båda de här klarar av amatörradio-applikationen. Så finns det en Pro-variant, och det här kanske mer då riktar sig till företag.
då med en snabbare processorkärna och så vidare som verkligen kan driva detta på mycket, mycket stora skärmar. Men det klarar också givetvis den här av, utan den här kan man ha på en riktigt, riktigt stor skärm i sitt schack. Men nu tar vi och tittar på vad vi får med för prylar här förstås. Ja, vi har ju den här lilla lådan. Men trevlig och så. Ger ju då information om här och att att det här är en Atlas 2B i 4K och den har då wifi som man säger. Eller man kan köra via ethernetkabel och kan då ha då en videoupplösning på 1080p då i HD-kvalitet upp till 4K. Här följer då med en nätdel och kablar här så du kan ansluta den då för HDMI. Och ja, det är väl inga konstigheter mer än så. Man får med lite information här om hur man helt enkelt connectar den här produkten då till sin telefon. Hur man ansluter. Finns en liten quick start guide. Riktigt, riktigt trevlig och bra faktiskt. Inte helt jättestor, men faktum är ju att det behövs inte så mycket mer än det här. Det finns också bra videofilmer på Geochrons hemsida som kan hjälpa en för att förstå helt enkelt hur Geochron tänker kring sin produkt och hur man ska använda denna. Det finns också Book of Layers som beskriver de här olika lagren då man kan lägga på de här kartbilderna. Förklarar det här mer riktigt bra. Och för de som gillar patchar så får man åtminstone med sig ett klistermärke. Riktigt trevligt. Sen har vi en nätdel. Nu köpte jag den här för ett väldigt bra pris från en engelsk amatörradio-återförsäljare. Jag fick den faktiskt 2000 kronor billigare än vad övriga säljer just nu runt om i världen. Så det kan löna sig att titta runt lite grann när det är dags för lite reor, lite utförsäljningar kanske på lager och så vidare. Att man tittar och kanske kan få en riktigt, riktigt bra pris. Geochron ligger 2B ligger runt 6 000 kronor. Och det är klart att det är ju en slant förstås. Jag fick den då för 4 och 2 och då ingick frakten. Och då från England. Då visade det sig att nätadaptern här som är riktigt bra, men den hade bara engelska uttag, så jag fick skaffa till helt enkelt en adapter emellan. Jag vet inte riktigt om det är så på de som man köper ifrån USA eller om man köper ifrån säljs från Vimo också i Tyskland. Det vet jag inte, men det fick jag då köpa till i detta fallet. Sedan då har vi en fjärrkontroll som liknar vilken som helst i tv-sammanhang och fungerar alldeles perfekt, inga konstigheter. Här har vi också en USB-kabel, en HDMI-kabel som då är tänkt att man ska fästa i själva Geochronen. Och den här kan bli lite varm om man kör den hårt. Och då är det tänkt att man ska ha en lite längre sladd och ansluta den här till din tv eller till din dator. Och kanske då hänga den på baksidan så det hänger lite fritt och blir då väl ventilerad. Jag har gjort så här att jag har ju slutsteg och lampor och grejer här i schacket. Så det blir väldigt varmt där bakom det jag kommer använda min Geochron. Så jag har en annan HDMI-sladd som gör att den blir längre. Helt enkelt, så jag kan ha den bakom tvn eller under här för lite bättre kylning. Och då har jag skaffat en HDMI-adapter, hona till hona. Så jag helt enkelt då kan skaffa mig en längre kabel helt enkelt. Och ha den bakom. Här har vi då själva Geochronen. Och man får med då till fjärrkontrollen. Där får man då ansluta en USB-kontakt så att det fungerar. Och här finns det också, kan man tro, hörlursuttag. Och den fungerar inte, den används inte denna. Men man kan få fram ljud, men inte via detta uttaget. Det finns en låsanordning. Det kan vara klokt att låsa fast den här. Om man nu har den på något uppvisningsställe. Givetvis en ethernetkabel, riktigt, riktigt bra. Wifi-antenn. Och här kan man också använda micro-SD. Jag har inte studerat vidare hur man kan använda det, men det går. Och då anslutningen här. Och hur ser man då vilken version man har i sin hand? Ja, det står här. Hoppas du ser det här genom kameran. Och
Här står det Atlas 2B och här står också Atlas 2B. Och kanonfint, då vet man att man har den senaste Atlasen i version 2-varianten här. Riktigt bra. Vilken skärm ska man använda till en Geokron? Ja, det är en väldigt bra fråga och här klurade jag lite grann för att de rekommenderar från 32 tum och uppåt. Jag har en 27-tums skärm här och den har väldigt bra och hög upplösning. Absolut 1080p och jag tror den har lite över. Så i stort sett nästan 4K faktiskt. Men bilden blir ju lite mindre på 27 tum eller en 32 tum eller varför inte ha en 52 tums tv och den här på väggen. Nu har inte jag någon plats för detta. Och så jag tänkte det är ju lite en chansning då att köra på 27 tum. Jag litade på skärpan på skärmen. Men det har fungerat väldigt bra faktiskt. Jag kan köra Geokronen med de högupplösta bilderna, kortbilderna. Det finns low resolutions bilder som man också kan välja. Då är bokstäverna lite grann större. Och funkar också bra. Man märker ingen direkt skillnad på sån här skärm om man kör low resolution eller inte. Utan det är väl mer då när man kör mycket större skärmar. Men jag tycker att det funkar bra på min 27-tums skärm. Men det måste man givetvis ta sin funderare på. Men man behöver då minst ha då 1080p för att det ska bli liksom tillräckligt bra så att man blir supernöjd helt enkelt. Varmt välkommen till Geokrons underbara värld. Visst är kartan snygg? Ja, jag tycker den är så läcker. Och jag spelar nu in i 4K. Jag har ett video capture-kort här som tar det i 4K. Och även jag är i 4K med kameran här. Så allting är 4K. Så vill du verkligen se hur det ser ut så tänk på vad du har för upplösning på din dator och på din telefon. Så du får ut det mesta utav detta. Men jag tänkte jag skulle visa lite grann över hur Geokron fungerar. Hur själva upplägget är i en liten översikt. Och sedan går in lite mer på amatörradiofunktionerna. Så att du kan se lite grann vad Geokron kan erbjuda dig som användare. Geokronen fungerar så att man kan lägga på olika lager. Och man kan lägga på så många olika lager så att man faktiskt inte kan se kartbilden. Så att det går absolut att överösa kartbilder med olika lager. Man vill då tänka här på att det ska givetvis vara trevligt att se på. Att man kan se så många olika funktioner som möjligt. Som man vill ha då genom de här olika lagren. Och jag tänker också att man kanske inte ska överanstränga för mycket Geokronen så att den går alldeles för hårt. För då blir det så att allting går lite grann saktare. Och jag tänker jag ska visa lite grann här hur man kan ändra inställningarna i olika lager här. Men det vi ser här nu är faktiskt att skapa en liten kartbild där som kan ge en liten överblick över vad man kan se utöver amatörradiofunktionerna. Och du ser här på högersidan står det Currently Active Layers och vi har väder, moonface, vi har flygplan, vi har HST, CCS, satelliter, något som kallas för human lights och populations density och ultraviolet modes. Ja, så det är då olika lager som är pålagda här. Och den som beskriver de här olika lagren, den kan man ta bort så inte den syns. Så att det ser trevligare ut helt enkelt. Och alla flygplan du ser det har jag ställt in just nu att det är SAS. Och SAS här nu har 54 stycken flygplan i luften just nu när vi pratar här. Och det finns just nu 9334 commercial flights enligt planfighter.net som nu är uppe i luften. Så man kan följa här då på olika sätt. Riktigt trevligt. Och här kan man bland annat då se satelliter. Och man kan ställa in det på olika sätt. Ni ser NOAA. Och man kan se från vilken riktning satelliten går. Vart den ska någonstans och information om den. Ni ser den. Det är väl den gröna prickarna här. Det är då vad heter den? CSS-satelliten. Och här kan man då få också varningar för när den närmar sig. Här kan man få att den skickar meddelande till det här att nu befinner den sig i närheten, nu kan du få kontakt med den. Och man kan även få ut det på tal, om du har anslutit till en tv så kan du även då få Geokronen att berätta för dig att nu är den live. Ja,
Så det här är lite grann utav de bilderna man kan få upp, och man ser helt enkelt vädret ovanpå själva kartbilden här. Och man kan också byta kartor här, men låt oss gå in i inställningarna och se vilka förändringar man kan göra. Man kan komma åt inställningarna i geokronen dels via fjärrkontrollen men också via din mobiltelefon. Och här finns det en QR-kod som man då kan scanna med mobiltelefonen och helt enkelt kan jobba i den. Men så jag ser helt enkelt en konfigurationsmeny ut i geokronen. Och här kan man då helt enkelt gå ner och byta karta. Finns det olika kartbilder. Beroende på vad man tycker. Det finns en amatörradiokarta. Den ska vi berätta och prata mer om sedan förstås. Sen kan man välja att den bläddrar mellan olika kartor också. Och här finns det en low resolutions karta om man nu kör då på en mindre skärm. Man rekommenderar ju här att man använder en skärm ifrån 32 tum och uppåt och i 4K. Men om man som jag kommer använda 27-tums skärm och den är nästan i 4K, så kan man använda en low resolution map. Och det innebär helt enkelt att de har gjort bokstäverna lite större så man ser lite mer på kartbilden helt enkelt. Och det är klart att det är så att en liten karta kan man inte se alla detaljer på. Det är inte så konstigt. Jag tycker att med min 24-tums eller 27-tums skärm så har det fungerat alldeles jättebra att använda de vanliga kartorna här. Men det måste man givetvis själv fundera på hur man vill ha det. Man kan använda olika inställningar för att bilden ska bli större. Helt enkelt. Här har jag Slime Time Band. Jag går tillbaka här så ser du längst upp så ser du att det står då klockslag. Och så är det skuggat här några siffror och det är helt enkelt att man har komprimerat ihop själva bilden lite grann, och det är Slime Band här. Och här finns det olika inställningar man kan göra om man nu vill göra Geochrons loggan lite otydligare och så vidare, och man vill använda något annat än Imperial Units och så vidare här. Det finns olika inställningar för nattmode och så vidare. Här kan man också göra olika profiler, och jag har en här som är då default där jag helt enkelt har bilderna som jag tycker är trevligt att ha framme som familjen kan titta på. Och jag har också skapat en profil för amatörradio. Jag kan också då göra så här, om jag går till Change Configuration Profile, att jag kan helt enkelt välja mellan att de ska rotera de här olika inställningarna, de här olika profilerna. Jag kan ställa in om de vill skifta mellan 5, 10, 15, 20, 25 och 30 minuter. Eller inte skifta alls. Ja, det tycker jag är riktigt, riktigt fiffigt. Ja, lager kan vi gå till, och här kan man se då olika inställningar i ett vis. Här kan man välja olika Twilight Modes. Och det har med själva månfasen här då. Här har jag då standard. Här kan man välja att den blir lite softare. Det kan vara snyggt kanske. Och Night Opacity, det handlar om att det som är utanför då själva dagen då blir lite, kan man då välja hur mörkt och ljust det ska bli här med att ställa in det. Man kan ställa in här till exempel shipping lanes. Man kan helt enkelt få alla vanligaste rutterna som våra fartyg har. Också kring flygplan. Här kan man se air pollution. Väldigt, väldigt spännande att se hur föroreningarna sträcker sig över världen. Vart befolkningen finns mest i världen kan man ställa in så man ser det tydligt på kartan. Väldigt intressant. Också det här med light pollution som absolut är ett problem. Nu bor jag på landet så här finns det ingen light pollution, men man kan också se det. Jag tänker vi kan ta och titta här på air traffic. Jag lägger in den på 50% och så går jag tillbaks. Och då ser du emellan här till exempel Europa och USA, så ser du här då att det är fullt med ljusa streck, och det är helt enkelt då olika färdvägar då för flygplanen här. Så att här kan man då helt enkelt se dem, och man kan då välja om man vill ha med dem i kartvyn eller inte som ett lager. Ja, vidare så kan vi ta och titta på pins. Här kan man lägga till olika pins. Det säger att man kan märka ut sommarstugan eller
olika länder man har besökt eller kanske fina DXCC, fina DX-kontakter man har haft. Man kan upp till 50 stycken. Och om man tittar på USA står det i grönt här Geocron. Det är firman belägen här. Så då kan man helt enkelt välja att man markerar ut upp till 50 punkter på kartan. Det kan ju vara trevligt. Live. Ja, här kan man då välja då olika lager som är live. Och jag kan börja med att längst ner så står det Performance Indicator. Här kan man helt enkelt se hur mycket som geokronen är ansträngd. Och om man nu tycker att det börjar bli väldigt högt, då kanske man upplever att det laggar lite granna. Så här kan man ju då helt enkelt se liksom hur hårt man pressar de olika lager. Någonstans finns det givetvis ett stopp i detta. Annars får man då skaffa den här Pro-varianten med mycket, mycket större processor. Men jag tycker nog att vad den här klarar av och vad man kan se på bilden är absolut helt lagom. Så inga konstigheter. Jag går till väder för att se vad de har ställt in här. Och här finns då temperaturer, wind speed, precipitation, air pressure, cloud cover och så vidare. Och sen finns det ju mer premiumlager man kan skaffa också. Men här finns det då temperaturer och man kan då välja hur mycket man vill se av de här på kartan. Wind speed och ska vi se här. Det är precipitation vi ser här. Och man kan ta show legend. Och oftast då så kommer det fram liksom som en mätare. Om det finns en till här. Jag ser ingen på den. Vi kan ta och visa temperaturer. Då ska vi se om jag ökar upp temperaturerna. Kommer det bli väldigt så här. Och show legend ska vi också välja. Gå tillbaks. Och när man ändrar på lagren lite grann så behöver geokronen lite stund på sig att tänka till. Och här ser man då de här olika då färglagren beroende på temperaturer runt om i världen. Och här ser man också då en förklaring här på den här legenden. Ni ser bilden här med temperaturmätaren på vilken temperatur som helt enkelt beskrivs. Så att, ja, riktigt nice tycker jag. Vill man stänga av väderfunktionen, ja då klickar man av. Så tappar den bort allting med väder och så har man helt enkelt en lite nättare kartbild. Vidare så kan vi ta och titta på satelliter. Här kan man då välja vilka satelliter man vill se. Och här är ju fantastiskt många satelliter man kan välja på. Om jag drar nu igång här SpaceX Starlight här så är det då 954 stycken. Men jag kanske inte vill visa alla här utan jag kanske är speciellt intresserad av någon speciell satellit. Då kan jag då markera de satelliter jag är intresserad utav. Och här finns det också amatörradiosatelliter. Och vi har 97 stycken. Och här finns det en hel del som inte flyger längre. Som är skrot. Och så är det ju med alla satelliter. Och de har gjort så här att i amatörradioläget när man är inne med amatörradiokartan. Så ser man bara de satelliter som är i luften och fungerar så att säga. Så att det är ju riktigt, riktigt trevligt. Men vi återkommer till amatörradiofunktionerna. Men det tycker jag kan vara riktigt trevligt med lite satelliter. HST. Och det är då Space Telescopic Telemetry. Som man kan se här. Och det är ju en utav, det är väl de här lila på kartan är det väl. Ja, de här lila tror jag det är. Ja. Här kan man se då live commercial flights. Riktigt spännande tycker jag. Och det kan man då rotera då på olika sätt. På olika minuter man vill ha. Och man kan då till exempel gå in här och aktivera alla europeiska och säger vi alla australiensiska kommersiella flygplan och låta dem rotera mellan varandra. Och det jag har igång här nu är per flygbolag. Här kan man också välja att rotera. Då roterar de då mellan de olika flygbolagen man har angett. Och här är det helt enkelt bara att klicka i om man önskar då, men Scandinavian Air. Det utgår jag från att det är SAS. Ja, månfasen. Och det är bilden längst upp till vänster. Själva månbilden där så kan man se hur den är. Jag är intresserad av det.
När jag var engagerad i försvaret så var det en gammal överste som sa att snart står ryssarna på gasledningarna i Östersjön. Och det var väl nästan ingen som trodde på han sa detta för 20 år sedan. Men det har de ju typ gjort. Och här kan man helt enkelt se hur gasledningarna går, eller alla kablar. Och sätter upp dem lite grann på 70%. Och ger geomkronen en liten stund. Vi ser det kanske. Jag behöver klicka i den också. Så. Och här ser man då alla kablar som går då runt om på jorden. Och det förstår man givetvis att det här med säkerhetsläge i världen är ju lite problematiskt kring det här. Men nog om det. Men här kan man i alla fall se dem. Och det är väldigt många. Det är inte bara gasledningarna i Östersjön. Så. Man kan se också alla som har Global Pass Activation. De som har lite mer premiumabonnemang. De lys kan man få lys här också som en liten kul grej. Sedan har vi premiumlager. Och här har vi då de beskrivna här som man då kan aktivera. Dels ifrån själva geokronen och på geokronens hemsida. Och ja, det kostar då en slant att prenumerera på denna. Man kan välja ett Annual Global Pass där man får, tror jag, allihopa för en betydligt billigare peng än att man löser dem en och en. Och är ju en trevlig lösning tycker jag. Jag ska nog fundera på att jag skulle testa det nästa månad här. Men nu har jag löst en provmånad för amatörradio. Så det kostar ju lite grann då. Här har vi lager för Earthquake Premium Layer då. Atmosfäriska Air Quality Pollution Layer. Vi kan se internationella Space Station Live Earth View. Väldigt spännande. Och lite basic weather presets. Och man kan då ta folka trials om man då är intresserad här. Och kan man då få en trial på 2 dagar. Och här handlar det då om jetstreams och massa spännande lighting och wind directions. Och, ja, jag blir väldigt intresserad. Jag måste prova detta, det måste jag säga. Riktigt kul. Det finns advanced premiumlager och då har vi då ännu mer att välja mellan. Här kan man också prova. Här ser man priset. De tar $80 per år eller 80 kronor per månad eller $80. Eller förlåt mig, $8. Men om man väljer Annual Global Pass så tar de, står inte här, men jag tror det är strax över $600 halvåret. Eller 1200 om året. Ja, det blir väl då 100 kronor i månaden. Det är ju billigare än Netflix. Och tittar man på amatörradio-varianten här så tror jag den kostade $6 i månaden om jag inte missminner mig. Så 60 kronor för den, 100 kronor då för flertalet av de här lagren. Tycker jag faktiskt är helt okej med tanke på att man får det att fungera. Hemklockan går ju ner nu därför att allting kostar ju. De prenumererar ju eller har ju tjänster, de betalar för geokron på de här olika företagen för att det ska fungera så bra som möjligt för oss användare. Och det är klart att det är inte konstigt då att det kostar pengar. Dels att vi kan få tjänsten men också att vi kan verkligen ha den över tid så att säga. Innan vi går in på amatörradiodelarna här så kan vi titta på vad mer finns. Vi har internetdelar. Man kan helt enkelt välja om man då vill ha den via kabel eller wifi. Givetvis är det viktigt att man har en stabil uppkoppling. Det är ju en hel del information som ska färdas och det ska uppdateras så att det inte är laggigt på något vis. För då är det klart att då kan ju inte geokronen leverera riktigt. Här kan man också ställa in olika tidszoner. Lämpligt även ställa sig in den tidszon man befinner sig i. Här finns det då och det är väl lämpligt att man kommer igång med den här att man då gör en system update. Här kan man också sända en debug-logg till geokron om man har några problem. Så kan man mejla dem och tala om att man har skickat den här och beskriva sitt problem. Kan man få hjälp där. En viktig funktion för att, eller en viktig knapp att klicka av om den är iklickad, det är Unlimited Layer Downloads. Och det tar ju en hel del processorkraft och nät från det hela så att säga. Så att det rekommenderar man att man har den avstängd.
Däremot auto maintenance rekommenderar man att den är på ungefär klockan 1 varje natt, så får den sig en liten uppdatering och det säger man då fungerar klockan allra bäst. Man kan också överklocka alltihopa här i geokronen. Och man kan också allow audio notification då man får den här ESS som är ute och går och så vidare ute och närmar sig dig. Här kan man få 24 timmars scale, det vill jag givetvis ha, och inte 12 timmar. Så man kan välja sekunder. Här rekommenderar man att man tar bort sekunder, för det tar också en hel del kraft. Man kan välja om man vill att UTC-tiden ska synas eller inte. Här kan man också göra inställningar för var man befinner sig någonstans. Då har man tagit informationen från min internetuppkoppling, och det här är väl någonstans i Stockholm gissar jag. Men här kan man då ange manuellt. Och du ser nu att i mitten på kartan så är det är dag. Och om man inte har amatörprogrammet så följer klockan hela tiden så att det ljusa är i mitten. Så det snurrar helt enkelt. Men har man då premielaget amatörår så kan man ställa in att det alltid är på sin home location. Och det är väl vad jag föredrar som radioamatör. Här kan man göra andra inställningar som reset och så vidare. Och ja, om man nu vill. Här kan man också ställa in då när man vill att den ska somna in, eller på att säga, gå ner i sparläge. Man rekommenderar väl att man inte stänger av den här, utan man låter den gå ner helt enkelt i sparläge med hjälp av fjärrkontrollen. Och när jag trycker på fjärrkontrollen här så finns det då möjlighet att välja då until woken, och då säger de att då sparar man mest på själva geokronen så att den håller så länge som möjligt, än att man stänger av och den ska värmas upp igen och så vidare. Hade vi något mer? Ja, här finns det också då lite länkar till de här olika filmerna, och det finns också givetvis på Geokrons hemsida med riktigt många bra filmer där kring hur man kan göra. Och det finns ju också möjlighet att se. Man kan zooma in om man nu vill. Om man har en stor skärm eller man bara vill se här nu till exempel EU. Klickar jag på EU och går tillbaks. Och här behöver man inte tänka på hur man ställer in sina lager. Nu har vi ju fullt med flyglinjer. Men det kan ju ändå vara spännande liksom att se det lite mer zoomat här. Och anpassa då det lagret man vill ha till denna. Det tycker jag är riktigt nice. Men låt oss nu gå till amatörradioläget. Och då går jag och väljer min profil för amatörradio som jag har skapat. Och jag har döpt oss till min anropssignal. Känns väl ändå käckt. Jag vill inte ha någon rotation. Ska vi se. Går vi ner igen här. Jag vill inte ha någon rotation. Där. För annars så byter den och det vill jag inte. Ja, och då är det ju lämpligt att man har den då på hemradioläget. Och det är hemradiokartan. Då får man fram lite mer amatörradiointresserad information. Vi tar och tittar på lite grann vad vi ser här. För nu har jag verkligen lagt in många spännande saker här. Ja, amatörradiobanden tystnar ju aldrig, och det syns ju verkligen på den här kartbilden. Här har jag ställt in att alla DX-spottar ska synas. Jag har valt lite olika band. Och ja, du ser de här fina DX-linjerna här, de här fina spotlinjerna. Och här kan man då se att det är full fart på trafiken mellan Europa och USA och Sydamerika. Är det någon som går till Australien, upp i Asien. Verkligen väldigt spännande. Det är fullt drag på banden. Och längst ner på bilden här kan man se också då vilka färger varje amatörrollband har fått. Och den listan kan man välja att ta bort om man vill. Och det ni ser som trekanter här, det är faktiskt SOTA-spottar. Det är alltså Summits on the Air. Och kan se borta i Japan nu så finns det SOTA igång. Varför inte köra en SOTA i Japan på telegrafi om man har så fina grejer, och kan nog ända dit just nu. Och ja, här uppdateras det hela tiden.
Spottarna uppdateras kontinuerligt beroende på helt enkelt spottrafiken i världen. Och här kan man då välja lite olika tecken för detta, hur man vill att det ska synas. Om det är runda prickar, inte så många gånger nu, så är det faktiskt POTA, Parks and Air. Och det gillar jag som ni vet. Så då kan man se här på kvällarna här när det är fullt, eller på dagarna framförallt i USA, då är det ju fullt med prickar helt enkelt. Runt över USA och i Sverige. Och det finns ju en hel del prickar faktiskt över Europa här. Så att det pågår en hel del POTA. Och här kan man också välja att få fram en lista på vad färgerna betyder, vilka band det är och så vidare. Ja, på högersidan står det då vilka lager som är aktiva. Och här är jag faktiskt igång alla SAS-planen igång. Jag har igång att jag faktiskt har ovanför geokronloggan mitt call sign. Och det är ju riktigt, riktigt nice. Och jag tror det är bara så att det är bara ham radio läget som man kan skriva någonting på, tror jag. Och riktigt, riktigt kul att få sin logga. Kanske man har den här klubbstugan på en visningsstation och så skriver man klubbloggan där. Det är ju riktigt nice. Sen har vi också Solar Terrestrial Weather. Vi har att den är centerfokuserad. Nu skulle man inte märka någon skillnad för nu är ju det dag här. Men jag har ställt in att vi alltid ska vara i mitten Sverige på kartan så att säga. Att det är DX-spottning på POTA och SOTA-spottar. Även AMSAT-satelliter, ESS. Övriga satelliter har jag hållit in här också. Human lights, det vill säga där det lyser lite grann i mörkt kan man se då helt enkelt att det är kväll där. Populations density verkar vara igång också. Det finns väl ingen anledning just här. Och all twilight modes. Ja, det finns en hel del och det finns ju då beskrivningar som är med i broschyren och finns på hemsidan här vad allting betyder, men även i inställningarna helt enkelt. Och på vänstersidan så ser du helt enkelt Solar Terrestrial bilden. Jag känner igen från många sajter. Tycker vi inte att det blir så jättesnyggt med den på, men den är ju väldigt informativt. Man kan ju väl se lite K-index och annat så när det är dags att se när banden öppnar. Och det verkar ju vara goda förutsättningar då. På det mesta har nog varit tufft på 80 meter på morgonen dock. Och på 10 meter här ikväll så är det nog inget vidare. Men det verkar vara full fart på övriga band. Så det är ju bra. Ovanför det så kan vi se hur planeterna förhåller sig till varandra tror jag. Och längst upp på högra hörnet så kan vi se auroran. Den ställer till det för oss radioamatörer. Så den kan man också se här. Men här kan man också välja givetvis vad man vill se och inte se. Allt enligt tycke och smak. Vi kan göra så att vi går in i inställningarna och ser vad amatörradioläget erbjuder. Och jag går till premiumlaget, klickar på amatörradio och vi tar väl och går uppifrån och ner. Här är det riktigt kul. Här finns det så att man kan lägga in sin personliga ADIF-fil och här kan man upp till 1000 kontakter. Det kan ju vara lämpligt om man lägger in alla sina DXCC. Man kanske vill visa kompisarna eller man vill visa hur många länder som klubbstationen har kört. Och då kan man helt enkelt ta och lägga in dem här och aktivera det. Och då syns alla de kontakterna helt enkelt. Det kan man ställa in helt enkelt. Riktigt, riktigt trevligt. Men upp till 1000 QSON kan man då lägga in. Men man kan också koppla det här till sitt QRZ, till sin QRZ.com-logg. Och det har jag gjort. Kanske inte finns så många, och då tar det väl 1000 tror jag. Jag har mest kört SSB de sista 2 åren, så det du kommer se här nu det är SSB QSON. Och huvudsak. Och det som är så roligt är ju kanske att kunna visa om du har någon gäst hemma. Vad kan man lyckas med amatörradio? Om du ställer ut någonting, gör reklam för klubben. Visa vad man kan åstadkomma. Jag drar igång den här. Och nu tar det en liten stund. Nej, det gick väldigt fort. Och här ser man då mina sista QSON som är loggade på QRZ. Och det är ju fantastiskt att man kan låsa så långt med en enkel antenn som jag har på 10 meters höjd knappt. Och det kan ju bli ett fint samtalsämne. Om inte annat ser vi kanske inte någon anledning kanske att ha den igång hela tiden. Men kul att den finns tycker jag.
Ska vi stänga av den också? Så. Vad mer? Man kan ju få fram alla FT8-spottar. Och här kan man då filtrera på call signs. Om man vill också lägga in det som ett filter. Show path och utan. Man kan välja vilka band. Alltså det här blir ju väldigt fullt om man skulle dra igång det här. Men vi kan ju ta och prova en gång här. Det här tar väl en stund kanske innan den ska läsas in. Vi får se här. Ja, nej, här ser man då alla FT8-spottarna. Jag läser stinn, ja. Och här då kan man också välja att få en mätare och vilka band handlar om, vilka färger. En så kallad legend då, en lista. Ja, man kan ju få liksom tipset här. Vart är det mest aktiviteter? Och man kan se att Europa till då Sydamerika då, på vilket band det nu kan vara. Något att vara DX-band sannolikt då. Kan möjligt då få att få kontakt. Det är väl ett bra tips. Om inte annat lite spännande och samtala med människor man visar sig schack kanske. Men vi tar och stänger av FT8. Och här ser du också då på Performance Indicator att det ökar ju då givetvis. Går ju en del kraft i detta. Whisper spots finns också på ett liknande sätt. Och DX-spottarna kan vi förtydliga också. Här finns det också då att man kan ställa in då vad man vill att det ska visa. Man kan också visa förutom själva DX-spottarna även då reverse peak och network. Och det kanske är mer intressant faktiskt. Vilka band man vill visa och hur länge då de här spottarna ska varit uppdaterade. Här tänker jag liksom att kanske 1 timme. Mer spottar eller spottar vill jag liksom inte ha. Ja, custom call sign. Bara gå in och ändra. Muff är ju en riktigt trevlig möjlighet att använda. Jag tror jag ska göra så här för att visa Muff. Att jag stänger av DX-spottning. Så ska vi helt enkelt ta och visa Muff. Då har Muff-informationen laddats in i geokronen. Och här kan vi då se själva linjerna för de olika frekvenserna. Vi ser att det är beskrivet frekvensalternativ då i de här fälterna runt om på kartan. På vänstersidan så kan du se också då vilka frekvenser, vilka färger frekvensen har på linjerna. Och nu ska vi inte ta och ha någon undervisning om detta, men jag tycker det här är riktigt, riktigt läckert. Jag tycker Muff är väldigt användbart tycker jag. Och här kan man ju då ställa in lite grann så att det syns bra. Och jag tänker mig att när jag kommer använda Muff så kanske inte hela tiden, men vem vet, så är det väl bakgrundsbilden här, så att säga de här gråa, utan jag använder själva linjerna. Och de här kan man också göra tydligare. De är sådär halvtydliga nu. Men det här tycker jag kanske är en mer användbar bild. Så att ja, och så kan man ju då välja om man vill ha den där på sidan eller inte. Ja, allt enligt tycke och smak, men riktigt, riktigt nice. Jag stänger av Muff här och så går vi vidare. Vi kan stänga av solar, terrestrial och väder också. Man kan välja här också vilka av de här delarna man vill vara med. Om det är Solar Image, Solar System eller Aurora. Allihopa eller ingen. Och här har vi då centerpositionen som vi pratade om. Och här kan man då välja Lunar Sub-Moon Terminator. Ja, kan man djuploda i. Här har vi också CQ-ITU-zoner. Och kan man aktivera och göra olika inställningar. Här kan man då välja ITU-zoner och CQ-zoner. Vi ska se här om vi ställer in dem på 50 där kanske. Och så tar vi CQ-zonerna. På 50. Kanske blir lite mycket att sätta dem på en gång. Vi ska se här. Och så laddar den upp här. Och det gick ju fort. Och här ser vi då både CQ och ITU-zonerna. Och som på alla amatörradiokartor så ibland har man ju flera kartor om man vill se allting så att säga. Och här kanske det blir lite mycket, men ändå ganska bra. Och här då kan man då förtydliga de här linjerna
mer eller mindre, eller välja att man tar bort. Och vi ska väl se här om helt enkelt vi tar och CQ-zoner är väl kanske lite mer användningsbart om man jagar dem. Och så tar vi och stärker upp den ljuset till 100%. Och men det här är inte så dumt faktiskt. Så jagar man CQ-zoner, man ser spottarna var de är någonstans. Nu saknar jag CQ-zon 11 på 20 meter. Då vet man att då kan man gå igång där. Men riktigt trevligt tycker jag med de här kartalternativen. Vad mer? POTA och SOTA. Och här kan man också då välja hur det ska synas, hur starkt på kartan. Man kan göra vissa filtreringar och så vidare. Man kan inte... det är vissa... Man kan inte välja vilka band, men däremot ska man ju se då vilka band som varje färg har, och det är samma på SOTA här. Och även AMSAT-satelliter och även FM-satelliter tycker jag är riktigt trevligt, och här kan man också ställa in då färger för dem. För dig som kör VHF och UF så finns det också möjlighet att lägga till lokatorrutorna, Mainhead Grid Image, och man kan ställa in här hur tydligt de ska synas. Och helt enkelt få fram alla rutorna här på kartan. Det är ju riktigt nice. Geocron har lagt till en riktigt spännande funktion. Det är att man kan se var alla hangarfartyg i väder befinner sig. Och den här informationen uppdateras varje vecka. Och man kan se vilken väg de har haft och var de befinner sig. Vad de heter. Och om det är för flygplan, och jag tror det är helikoptrar och lite allt möjligt här. Men spännande att kunna följa helt enkelt geopolitiska läget som oftast styrs av hangarfartyg i världen när det händer oroligheter. Så då kan man helt enkelt hänga med här på veckobasis var alla hangarfartyg befinner sig. Amatörradiokartan ger verkligen spännande möjligheter, och nu är jag inne väldigt mycket information här. Det är spottar, det är MUF, det är CQ-zoner och hangarfartyg, POTA, SOTA, AMSAT-satelliter, ESS och så vidare och så vidare. Men väldigt spännande. Så tar du och funderar på vilka funktioner som du vill ha. Och här är det väldigt lätt att gå in och ändra i menyn här. Antingen direkt via fjärrkontrollen eller via din mobiltelefon. Men jag måste säga, det här är så nice. Om du undrar hur det kommer se ut i schacket framöver, så är det precis så här. Jag kommer att ha Geocronen på med en 27-tums skärm. De rekommenderar ju från 32 tum och uppåt. Men jag tycker ändå att 27-tummarna här som har en fin och bra upplösning klarar av det alldeles perfekt. Om man sitter ju ganska nära här i schacket, så tycker jag att jag kan se tillräckligt bra. Men det är klart, det hade varit coolt att ha haft en 50-tums skärm här. Men jag har inte någon plats med det och ingen tv över heller för den delen. Men jag tror att det blir alldeles perfekt för mig. Så att jag tror att Geocronen kommer att vara verkligen en trevlig följeslagare i schacket. Tack så mycket för att du tittade. Jag önskar dig allt gott, en riktig fortsättning på den här snöiga dagen. Hoppas du kör lugnt och fint i trafiken. Så hörs vi snart igen, hoppas jag. Och glöm inte gilla, följ och klicka i ringklockan så du inte missar nästa spännande film. Så hörs vi snart igen. Allt gott från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, we're Rich. Real nice to hear you. You're 5x7 here at the Park Over.